God kväll. I början av veckan presenterade Statistiska centralbyrån chocksiffror om trafikolycksutvecklingen på våra vägar. Värst i landet var Kristianstad och Blekinge län där olyckorna ökat med 66 respektive 48% under första halvåret i år. Men nu ifrågasätter den rapporterande myndigheten polisen de här siffrorna och hävdar att de är överdrivna. Och för säkerhets skull ska nu olycksutvecklingen i Blekinge specialgranskas för att om möjligt finna felkällan. De ska stänga det här. Och det, det ska du göra genom att sätta handbana här. Men jag vill att visa att jag vill att de stänger det. Ja, men det kan du för fan göra på annat sätt. Hur då? Du får vi veta att du är jävla duktig. Det vågar du inte visa vem du är? Handlar inte om olja eller något annat? Helvete med ditt jävla av. Nej, det är fem till vi ska över sitt dialekt mot det. Jaha, det var inte det inslaget som skulle ha visats utan det var ett annat istället om trafikolycksutvecklingen i Blekinge och där man nu har ifrågasatt siffrorna om olycksutvecklingen verkligen är så kraftig som har gjorts gällande av Statistiska centralbyrån. Jag hoppas att det inslaget ska komma nu istället. För några dagar sedan fick vi den bistra sanningen, trodde vi. Antalet olyckor med personskador i trafiken hade det senaste halvåret ökat som aldrig förr. Åtminstone enligt Statistiska centralbyrån, SCB. I Malmöhus län 11% ökning. I Kristianstad län 66%, mest i landet. Och i Blekinge 48% fler olyckor än första halvåret i fjol. Alla upprördes och förfasades. Fortkörning och alkohol blev orsakande skurkar. Men Sydnytt kontrollerade siffrorna direkt hos polisen i de tre länen och fick ett helt annat resultat. En enda procents ökning av olyckorna i Malmöhus län, 23% i Kristianstad län och bara 5% i Blekinge. Polisen slarvar med att rapportera till oss. Det är Statistiska centralbyråns hittills enda förklaring till de häpnadsväckande skillnaderna. Men polisen slår ifrån sig. Ja, det måste ha varit något schabbel i fråga om redovisningen på SCB. För att vi inom polisen, vi redovisar varje gång vi är ute på en trafikolycka så har vi en särskild blankett. Vad vi fyller i och den blanketten skickas sedan in snarast efter den här trafikolyckan till SCB. Men i detta fallet har det ju redovisat felaktiga siffror eller har det kommit ut felaktiga siffror till allmänheten och det är inte bra. Statistiska centralbyråns siffror ligger ofta till grund för politiska beslut. Är siffrorna fel blir besluten fel. Att olycksstatistiken slog slint är klart, men varför vet vi inte riktigt än. SCB har idag beslutat granska Blekinges olycksstatistik för hand för att om möjligt hitta felkällan den vägen. Ja, och den här lilla malören gör att vi får gå direkt vidare till det inslaget som ni såg tidigare här. Lite grann, det är bilder från Barsebäcksverket idag. Det var dags igen för en hård ordväxling mellan anställda vid Barsebäcksverket och kärnkraftmotståndare där idag. Vågar du inte visa vem du är? Handlar inte om olja eller något annat. För andra gången på kort tid blockerade nämligen demonstranter tillfartsvägarna till Barsebäcksverket idag och krävde att det ska stängas. Ett tag var spänningen stämd vid barrikaden. Men så småningom så lättade det hela. De anställda lämnade sina bilar och promenerade den sista biten till jobbet. Och kort därefter upplöste polisen den här demonstrationen. Vi har hastigt och lustigt kommit fram till vädret som i helgen av allt att döma blir varmt och vackert med ett litet frågetecken för söndagen. Imorgon blir det soligt och bara svaga vindar, dagstemperaturen kring 25 grader, något svalare vid kusterna i samband med sjöbris. På söndag kan möjligtvis de västra delarna beröras av ett molnområde. I så fall blir det något svalare och tilltagande sydvästlig vind. Men åtminstone i Blekinge bör det bli fortsatt vackert. Och på måndag förutspås varmt och vackert väder för både Skåne och Blekinge. Ha en trevlig helg. Tack och god kväll.